Jag ska lösa ekvationen här och jag ser att jag har minus z konjugat på den sidan och jag vill ha det positivt. Så jag börjar med att addera z konjugat på båda sidor. Sådär. Det jag får här då det är z konjugat plus 3 i är lika med 8. Sedan så subtraherar jag 3 i på båda sidor. Så får jag att z-konjugat är lika med 8 minus 3i. Och det här är ju då z-konjugatet som är lika med det här. Så att om jag då skulle ta reda på vad z är så byter jag tecken på imaginärdelen. Så 8 plus 3i då. Så där har mitt z. Så svar. Z är lika med 8 plus 3i.